Hej på er och välkomna till en ny video. Och den här videon har jag känt att jag behövt göra ett tag, men inte riktigt tagit mig tiden för det. Och det är att rensa bland mitt smink. Jag har ju generellt alltså så här en mycket mindre så här sminkkollektion än vad jag haft innan. Alltså jag har haft hutchar fulla. Nu har jag liksom ja, de första lådorna. Men jag känner att jag behöver ju rensa ut, för det finns mycket produkter som är otroligt gamla, alltså många år gamla, de har ju så här gått ut. Och även mycket som jag inte använder som också har blivit gammalt. Så att det är long overdue, det måste göras nu. Och här ovanför liksom mina hutchar så har jag såna här plexiglas, säger man, plastcontainer där jag har alltså allt smink som jag använder vardagligen. Där behövs det liksom inte rensas någonting, utan det är mer i lådorna där jag har ja, massa skit. Här bland annat ser ni ju, det är otroligt mycket grejer. Jag tänker vi börjar väl härifrån. Jag kommer inte gå igenom exakt allt, men här är lite highlighters, de ska jag ha kvar i alla fall. De här också, de är från Glossier, en sån här liquid. Lumine, den kan vi kasta. Den här är ju i stort sett oanvänd, men nej, jag kommer inte använda den här. Jag fick den. Bare Minerals Highlighter. Används inte. Nu måste jag vara hård här. Det hade varit väldigt skönt att få ännu mer plats här. De här från Benefit är ju väldigt fina. Det är sån här powder foundation. Och alltså, så här pudergrejer, det behövs ju. Liksom. Det här är från när jag gjorde teknikvideo. Alltså de var ju ändå rätt bra, men de används ju inte, för jag har ju en massa andra som jag gillar mer liksom. Här har vi ett puder från Kiko, alltså det här är så gammalt så vi bort med den. Gammalt puder från H&M. Det här är pudret från Isadora, är rätt nytt. Det är ändå helt okej. Här har vi en tom Indie Beauty. Revolution Bacon Finish. Nej, den är också jättegammal. Alltså jag har så mycket som är gammalt här, det kommer vara konstant i den här videon gammalt. Det här är väldigt fint. Det är ett Instant Glow Beauty Serum. Jag vet inte varför det ligger här uppe. Men den här vill jag kolla. De här, alltså jag har nog haft de här i typ 6 år. Och det är såna här som ska ändra färgen på en foundation. Typ så att göra den lite mörkare eller ljusare om man har fel färg. Men har jag använt de här? Nej. Alltså då är det bättre att bara köpa en ny foundation. I rätt färg, känner jag. Här har vi Teknik också från den videon. Nej. Och alltså den här, jag vet inte ens hur gammal den här är. Bahama Mama. Det här är liksom min första sån här som jag har haft sen jag liksom, fattar ni vad jag menar? Jag har inte köpt en ny. Så att jag har haft den här i så många år. Nu ska vi se, här har vi lite highlighters. NYX High Glass, den tar vi bort. Model's Own. Alltså den här är rosa, jag har haft den i så många år, används inte. Alltså det är en rosa highlight liksom. MAC, alltså den här har jag också haft i så många år. De testar ju på djur, men jag har inte köpt från MAC på jättemånga år. Alltså så här. Så den här är ju från när jag köpte det därifrån. Och den här gillar jag ändå, den är ändå fin. Så den kan jag ha kvar. Här har vi NYX. Teknik, det är också från den här videon. De är ändå alltså rätt bra, men som sagt jag har alltså highlighter som jag föredrar mer liksom. Inglot, alltså de har väldigt fina highlighters, men de är väldigt liksom så här glittriga liksom. Det här är deras Powerpuff pinglorna eller vad den heter. Becka. Den har jag fått någon gång. Oj. Den är helt vit först och främst. Så det vill jag inte ha. Och den är helt krossad. Oj, hallå, jag har verkligen fått bort så mycket redan. Okej, Rouge Coralista används inte. Den här, alltså oj, den här måste vara typ 10 år gammal. Oriflame, alltså. Miss Lisabelle Beauty. Den är faktiskt väldigt fin. Ja, men den kan jag nog ha. Här har vi ett bronzer. Physicians Formula Butter Bronzer. De är jättebra faktiskt. Det här är deras matta version. Såna här stick rouge. För NYX, jag har en som är mer orange röd. Den använder jag ofta, den är jättefin. Men de här använder jag inte. Etude House. Jag vet inte hur man uttalar det här.
Det var när jag gjorde någon sån här, när jag provade koreanskt smink. Jag gillar såna här typer av orangeare korallrouge, men den här är så gammal nu, jag använder inte den. Den här, den är gammal. Sen har vi de här som jag aldrig har använt. Det är såna här små från Bare Minerals, nej vi slänger dem. Ett löspuder från Isadora, alltså det här är ändå rätt bra så att det kan jag ändå ha kvar. Det här från Makeup Store. Det är någon sån här Wonder Powder, jag vet inte så det är ärligt talat. Använder inte. Jag har haft det så många år och jag sträcker mig aldrig efter det. Det här är från Indie Beauty, det är ändå helt ok. Kan ha kvar liksom så här någon backup utifall att något är slut eller whatever. Vi har The Balm, Balm Desert, den tar jag också bort. Sen har vi Kiko Bronzer, den här har fan varit rätt fläckig. Nej. Och sen har vi ju Hoola. Den har jag också haft i så många år, så visst länge. Alltså fattar ni, jag är helt tom här nu. What? Jag har bara några grejer kvar. Oj, vad sjukt. Det hade varit nice om jag hade basprodukter bara i en låda liksom. Putty Primer från Physicians Formula. Alltså jag tyckte inte att den här gjorde någonting egentligen. Vi har även Elf Putty Primer, den tyckte jag inte heller om. Vi har Kaja Primer. Alltså den här, det är en återfuktande primer, men den gör ju liksom ingenting speciellt så. Gör inte att det har hållit längre eller så, så att egentligen vill jag ju av med den här. Så jag gör det. Oj, alltså, jag är duktig. Den här, vad står det? Bear With Me Hydrating Jelly Primer. Den använde jag inte heller. Indie Beauty, Pour Me Away. Jag gillade inte den här så mycket för mig. Så därför har den inte kommit till användning. Vi har en typ tom The Professional. Här har vi en lite kvar Professional, så den kan vara kvar. Vi har Makeup Mecca. Det här är en sån här liquid highlighter, den använder jag inte heller. Vi har primer från Bare Minerals, den är otroligt gammal, används inte. Vi har en Dew Mist därifrån, används inte heller. Den här fick jag från Naked Beauty nyligen, setting spray. Jag har inte hunnit testa den, så den kan jag ha kvar. Sen så har vi Kaja setting spray. Alltså min kartong jag tog fram, den är helt full redan. Sen så har vi NYX High Glass. De här är ju fina, men det är också såna här liquid highlighters. Alltså, eller ja, det är egentligen en face primer som har liksom så här iridescence i sig. Men alltså jag använder inte de här. Jag gillade dem väldigt mycket. Men jag använder ju inte sån här liquid längre. Så vi tar bort dem. Vi har Beauty Act Kicks setting spray. De här tyckte jag var alltså rätt trevliga. En gammal från L'Oreal. Jag använder inte L'Oreal. De testar ju på djur. Jag vet någon test på någonting som är bort också. Och alltså de här från Lumine, de älskar jag. Älskar jag. Det är deras CC creams. Men det här är ultralight så att den passar inte mig. Men alltså de här är också gamla. Men de är väldigt bra. Vi har de här från Benefit som jag har fått. Kommer ju egentligen inte särskilt mycket till användning. Här har vi en till sån. Isadora Nude. Den här använder jag inte heller. Jag tycker inte den satt så bra på huden. Jag har de här. Som jag använde när jag hade. Alltså ultra täckning. De är från Isadora båda två. Men de är ju också. Alltså i porcelain. Så att. Ja. De passar inte mig. Sen så har vi den här. Alltså det här var när jag testade. Alltså pissdyra produkter. Så att dyrt versus billigt. Och alltså det gör ju typ ont i mig om jag ska slänga den här. Fast jag kan typ få den här funka. Om man bara bronzer upp. Nej men alltså jag måste få den. Alltså den kostade ju skjortan. De här från NYX, de är några favoriter. Det är så här Tinted Skin Veil. Jag har lite olika färger här. De här kommer jag kvar för de gillar jag verkligen. Den här tar vi bort. Sen har vi Born This Way. Multi-use sculpting concealer. Den här är jätteför mörk. Och jag fick den i ett pressat skick. Och den passar inte mig. Så bort med den. Vi går över till concealers. Jävlar vad vi rullar på här. Vi har
Beauty Act. Den här tyckte jag ändå var rätt okej. Vi har en alldeles för mörk från Tarte som jag också har fått. Den är alldeles för mörk och jag skulle inte använda den som foundation för att det är för mycket täckning för min smak. Så vi får ta bort den då. Även jättegammal Big Cover. Också så här från när jag testat koreansk smink. Den var väldigt bra. Här är Maybelline Instant Age. Gammal. De testar på djur. Bort. Här är Too Faced. Gammal. Vi har, LA Girl, det var tidigare. Den här är slut, det är NYX. De här tycker jag är väldigt bra om jag vill ha en bra concealer. Det är deras HD Studio. Hur kom en katt? De är faktiskt väldigt bra, men den är skitgammal. Här har vi en till sån från Maybelline som är skitgammal och testar på djur. Här är från samma märke som den här Pistura Foundationen. För då testade jag en dyr concealer. Det här är en, vad säger man, refill. Så den har vi kvar. Vi har Isadora Light Up. Den tyckte jag ändå var rätt trevlig. Den har inte jättemycket täckning men den var fin. Ljusar upp. Här är någon Fit Me. Jag vet inte om jag tänkte typ använda den som contour men vi tar bort den. Fenty Beauty Foundation. Den kan vi ha kvar. Och sen så har vi den här från The Ordinary. Det är en serum foundation. Jag fann att jag gillade den lite grann. Den var trevlig på sommaren. Och jag tänker att jag har kvar den. Så att det var ju inte mycket jag sparade här. Då, alltså jag kan ju faktiskt ha alla mina, vad heter det? Basprodukter i en låda nu. Alltså fy vad duktig jag är. Se på det här. Kolla. Vad sjukt. Nu har jag kvar här brynprodukter och det är så mycket här som jag har fått av Benefit. Och det är jättemycket som är uttorkat. Alltså brynprodukter, de torkar ut väldigt fort. Här är vi Too Faced som ska bort. Too Faced som ska bort som är alldeles för mörk för mig. Se om de ens funkar. Oj, den var jättetorr och bröts av. Ja, alltså ser du, den är så torr liksom att det kommer inte ens någonting. Också Too Faced. Ja, nu ser du. Händer ingenting. De här från NYX är väldigt bra. Micro Brow Pencil. Och de är billiga. Alltså NYX är verkligen ett av mina favoritmärken. Men den här är så uttorkad nu också. De här från... allting är verkligen nu borta från den här texten. Men det är Naked Beauty. Deras gamla sådana här. De gillade jag. Så de kan jag ändå tänka mig ha kvar som backup. Vi har Anastasia. Den här. Den är så gammal. Så vi slänger den. Hjälp, jag är duktig. Alltså no mercy på mig här. Här har vi en gammal Gimme Brow från Benefit. Den tar vi bort också. oöppnad Kaja. Clear Brow Gel från julkalendern. Så den kan vi ha kvar. Här har vi ett från Naked Beauty Brow Gel. Det har jag också fått nu nyligen. Så det kan jag ha kvar. Det är också clear. Sen så har vi såna här. Ja, de är snustorra. Och sen så jag använder ju inte såna här typer av dip brows grejer. Så att jag tar bort det. Den här är ändå typ alltså helt omen. Så den kan jag ändå ha kvar. Utifall att jag får feeling. Mer Gimme Brow. Också uttorkad. Här har vi en sån mini size. Ja, den var också öppnad. Här har vi Dip Brow på mig. Anastasia, det var tider. Ja, ni ser ju. Den är ju totalt uttorkad. Här har vi en Tattoo Brow. Och den här gammal. Oj, oj, oj. Den har, alltså, produkten har verkligen separerats. Alltså, okej, nej. Bort. Oj, den här är otroligt gammal. Den är från Rimmel London. Den köpte jag när jag var i Holland för jättemånga år sedan. Den är för ljus dock. Och den är fett gammal. Här har vi Naked Beauty Brow Gel som är alldeles för mörkt. Vi har ett från H&M. Oj. Det här var tidigare. Och sen så har vi Makeup
olika. Brow gel, den kan vi ändå ha kvar också. Och sen så har vi gim... Åh, det här är den gamla Gimme Brown. Kolla, vad sjukt. Fattar ni hur gammal den är då? Nej, bort. Då ska vi se. De enda brunprodukterna jag sparade härifrån var de här. Och allt det här ska bort. Oh. Går vi över till läpp... Alltså jag har så mycket läppprodukter och jag använder inte det så mycket. Oj, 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 jag har så mycket. Jag måste vara savage här och bara bort, bort, bort med skiten. Vi har massa grejer från NYX. Som, alltså de är fina så, men de används inte. Och de här är typ så här glitter i, jag vet inte om vad det var för typ någon så här nyårs... släpp typ... rolig grej, men har inte kommit till användning liksom. Den här är från... Nej. Jag är väldigt så här specifik i vad jag gillar för färg på läppprodukter. Liksom det här, det skulle ju inte komma på tal att jag sätter på mig det där. Det är väl bara att inse det liksom. Den här är oanvänd från Indie Beauty. Den är alltså fin. Den är lite mörkare än jag brukar använda, men den kan ändå vara kvar liksom. Oh. Alltså de här från MAC, alltså de här är så gamla. Jag köpte dem när jag var typ 12-13 eller någonting. Så att de är bort också. Inglot, nej men den här tycker jag ändå är fin. Det är från deras Powerpuff Pillar Collection som de gjorde. Här har vi ett, alltså mini från Bare Minerals. Så den kan jag ändå tänka jag kvar för att det är käckt. Alltså de här, de är så små så då kan man ha dem i väskan liksom. Och den här, alltså det här, kom ihåg den här. The Color Sensational Coco Cream. Alltså den här, alltså jag använde den så mycket när jag var yngre. Alltså känner ni igen den? Oj, oj, oj. Bort. Här har vi något från L'Oreal, det vill vi inte ha. Vi har Indie Beauty. Alldeles för ljus för min smak. Kiko. Oj, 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 den är gammal. Och den var jättetorr, alltså jättetorr i formen. Alltså, det kan ändå vara bra, det är ändå... Okej, okay, nej. Alltså det är ett The Body Shop Lip Butter, men den är typ så här med... Jag vet inte om det är tänkt att det ska vara som en skrubb. Jag tror typ det, men jag gillar inte det. Jag tyckte det var weird. Jag vet, antingen så ska man en lip scrub eller ett läppbalsam. Jag vill inte ha någon Hacon Bacon mix. Ett typ av rött läppstift. Ja, alltså nej, jag har ändå... något rött som jag skulle ta om jag gillar, om jag vill ha det liksom. Åh, Rebecca Stella, det här var gammalt. Men det är ändå en fin röd färg var det. Mer NYX. Jävla mycket NYX-grejer jag har. Det här är typ gråbrunt så det kommer jag inte heller använda. Jag älskar NYX och jag har fått jättemycket pressutskick från dem. Då är det så här, släpper de ett nytt läppstift så får jag hur många färger som helst. Och jag är ju väldigt specifik i vad jag gillar för färg liksom. MAC, skitgammalt. Buttergloss, de här är jättebra från NYX. Men de här typen av färgerna, alltså de är typ... lila, mörk, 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 röda. De kommer inte heller till användning liksom. Här har vi ett lila. Vi har de här. Jeffree Star. Är det nu vi slänger de här eller? Men detta är liksom, ja, Shane Dawson kollektionen. Nej, vi slänger dem alltså. Här har vi ett helt clear läppglans. Det är ändå bra. Rött buttergloss, alltså. Jag skulle inte riktigt få för mig att ha rött särskilt ofta. Men kanske man ska ha åtminstone ett rött läppglans. Det kan väl ändå vara bra. Elf Lip Plumping Gloss. Detta är från Inglots Powerpuff. Men alltså det är grönt. Grönt. Jag tycker om färg och så här, men grönt läppglans, nej. Det går inte. Bare Minerals, den här är ändå glittrig så, fast den är ljus. Och den här kan ändå vara väldigt fin. Också NYX, en märklig färg. Inglot. Den är väldigt, väldigt ljus. Så vi tar bort den. Sen har, den här är också från Powerpuff-pillarna, men den här är ändå fin. Så glittrig, fast ljus. Makeup Store. Det här är ett clear också. Och det kan jag ha kvar. Jag gillar ju den clear så det är ändå nice. Den här färgen ska jag inte heller få för mig. Vi har Jeffree Star.
som vi tar bort i deras liquid lipstick. Alltså jag använder inte ens liquid lipsticks. Plus att, ja, det är ju ifrågasättbart. Med dem. Så vi tar bort dem. Jag har så många såna här oöppnade liquid lipsticks. Och jag använder ju inte liquid lipsticks. Så att det är bara att ta bort alla de här. Jag använder läpppennan, något läppstift, så krämigt. Och vad heter det? Och läppglans. Allt det här är verkligen liquid lipsticks. Alltså jag måste hämta någon till påse eller någonting och lägga allt här i. Jag har de här från Kaja. Det är ju deras liquid lipsticks. Men alltså jag gillar inte liquid lipsticks. Det är så torrt. Så vi tar faktiskt bort dem. Liquid. Det är läppglans, så det kan vi ha. Liquid. Liquid. Oj, oj, oj. Alltså. Sitta med det här. Jag måste hämta en till påse. Alltså det här är helt otroligt. Okej då. Vi fortsätter här. Vi har lite läppglans från Bare Minerals. Och de här är ändå alltså, fina färger. Det här är sådana som jag alltså, gillar liksom. Så det kan jag tänka mig. Alfons. Vi har lite olika typer av så här läppbalsam. Men vissa gillar jag inte. Här har vi ett liquid lipstick som jag ändå kan tänka mig kvar. Det fick jag i något pressutskick. Som är rött. Så jag kan liksom ha ett rött liquid lipstick, ett rött läppglans och sen typ en röd läpppenna. Typ en, ja men den här typ, den är klarröd och sen en mörkare röd. Det räcker ju inom den röda kategorin för den kommer man inte vistas i särskilt mycket liksom. Clear lipgloss från Indie Beauty, det kan vi ändå ha kvar. Den här läpppennan den är ju typ obefintlig. Märkliga färger på läpphänder som jag inte kan använda. Inte använda. Oöppnade. Indie Beauty rött. Ja, men då har vi ett sånt här skruv upp. Rött. Ett liquid. Två läpphänder och ett läppglans som är rött. De här är fina. Det här är Dior. Det här är jättefint. Alltså ser ni, det kommer inte upp något mer. Superfint. Krämigt. Så den vi har kvar och använda upp. Ja, nu kom Alfons här. Han var nyfiken. Och sen så har vi bara lite såhär krimskrams läpppennor. Det är typ såhär ljusa, rosa som jag inte vill ha. Här har vi en mörkröd. Den byter jag ut. Nej. Nej, vi kör bort med alla de här. Ja. Gött. Det var inte mycket jag sparade. Ska vi se, då kommer jag ju kunna flytta upp dem. En hylla här. Nu går vi över till här som har massa mascaror, ögonpennor och krämögonskuggor och sånt här. Okej, vi har Physicians Formula mascara, kommer inte använda. Physicians Formula, Tarte, kommer inte använda. Tarte, Bare Minerals, Kaja, Vans Vava Volume. Alltså jag tycker inte riktigt om de här. Men jag gillar ju mascara när de blir ännu liksom uttorkade. För då tycker jag de är som bäst. Så jag tror att den här kan vara bra när den är mer uttorkad. Ja, konstig förklaring kanske. Den här är helt slut. Sephora. Ja, men den kan jag ha kvar. Den här är jättebra. Isadora. Big Bold Extreme. Här var något, jag vet inte ens vad det här är för märke. Jag har haft det så många år. Vill man inte sätta på fransarna känner jag. Här är Kaja mascarna i Christmas edition. Så det kan vi väl ha kvar. Vi har Yves Rocher. Nej. Det här är typ exakt samma som Vava Vans. Det här är Isadora Flashing Volume. Det är typ en kopia. Typ. Ja, Isadoras kom ju först då. Men här är Bare Minerals. Vi har Benefit uttorkad. Vi har Too Faced. Alltså det här finns ändå kvar.
Eller har jag en där uppe? Nej, men den kan väl ändå vara kvar. Den här, det var ju en miss. Jag tror det var när jag var på Ullared så köpte jag Build Up Mascara från Isadora. För att det här var liksom den allra första mascara jag någonsin köpte, fast i vattenfast då. Det här är inte vattenfast. Men jag märkte ju att jag köpte för sjutton en blå mascara. Alltså hur? Så att den har ju inte kommit till användning. Uttorkad. Här har vi en Lorac. Ja, den kan jag väl ha kvar. Den har jag fått i ett pressutskick nyligen. The Real uttorkad. Här har vi en Tarte Primer. Alltså nej, mascara primer. Det är ju... det är en bluff. Eurochea. Nej, jag slänger bara ut den här öppna. Här har vi en oöppnad från Sephora. Så den kan vara kvar. Sen så har vi den här Body Collection. Den är fått bra. Alltså, not gonna lie. Den är bra. Så vi har kvar den. Jo, sen så har vi också det här. Och en test på Charlotte Tilbury. Så den kan vi ha kvar också. En handfull mascara lägger vi tillbaka. Så sjukt. Jag som var fantast inom mascara-kategorin. Vi har lite olika typer av ögonpennor i lite roligare färger. Från Lorac så fick jag ett pressutskick med nya pennor i lite så här mörkare, mörkgrön, grå, så här murrig, lila och brun. Så att de här tänker jag att jag kan ha kvar. För de är alltså fina. Sen så har jag en grön från Naked Beauty. Den tar vi bort för också Naked Beauty. Här har jag ett set med asnice ögonpennor som jag köpt rätt nyligen. Det är från Colourpop. Alltså de här. Så fina. Och Colourpop är ett av mina absoluta favoritmärken när det kommer till ögonskuggor och sådär. Så att här har jag ett gäng med ögonpennor som man kan göra kul med när man gör olika typer av looks. Jag tycker att det är kul att göra olika färgglada looks liksom. Lite eyeliners och sånt. Där har jag jättemånga gamla. Jättemånga gamla. Här har jag en från koreansk test. Jag har massa såna här Epic Wear NYX Liquid eyeliners. Här har vi en vit. Den kan jag faktiskt ha kvar. Jag har nog ingen vit. Här har jag faktiskt en annan vit. Men den här när den torkade, den är också från NYX, så krackelerade den och ramlade av. Och den är till och med helt uttorkad. Så skit i den. Här har vi någon märklig sån här... det var Sephora X Stabilo som är ett så här pennmärke. Så att då har de gjort som en sån här highlight, ni vet, så här vad heter såna här? Såna här markers. Men den är liksom grå. Jag vet inte varför man väljer att göra en grå eyeliner så. Så det var inte så nice. Här har vi en svart. Det kan vi ha kvar. En sapphire. En blå. Nej. Kommer jag inte använda. En röd. En lilac. Fast det kan ju vara lite kul. Ja, men det kan vara kul. Lilac. Göra bara så en lilac wing. Det kan vara fint. Här har vi en jättegammal Isadora colorful eyeliner. Det används ju inte heller. Här har vi en glossier. Den här var inte bra. Så det är en sån här penna. Det kommer inte upp någonting. Grå Physicians Formula. Här har vi en grå eyeliner. Vi har en sån här gel eyeliner. Den är typ oöppnad. Alltså jag använder ju inte gel eyeliners. Men jag tänker jag kan ju ha kvar den och bara ha liksom en gel eyeliner. Teknik. Åh, Claudia. Det är ju liksom tider. Här har vi en liten eyeliner från Isadora. Nej, från Sephora. Color Block Liner. Den här tycker jag ändå är bra. Teknik. Physicians Formula, men det kan jag ha kvar. Här är en till Physicians Formula. Det är sån här eyeliner som är så här. Så den kan jag ha kvar. And then I'm done i den kategorin, tror jag. För att det var sjukt att jag kan ha mitt alltså smink i två lådor typ. Bara. Förutom det som jag gör uppe då, men ni fattar vad jag menar. Jag lägger upp den här då. Ögonpennor. Mascara. Sen ska vi se vad vi har kvar här för några grejer. Vi har lite krämande och skuggor och sånt. Här har vi en typ grön krämande och skuggor. Den tar vi bort. Glossier. Det här är ett sånt här glitter bara. Det är faktiskt väldigt, väldigt fint. Så det kan jag kvar. Powerpuff pinglorna. Kräm. Oj. Piss.
Det var ett löst glitter. Kul. Jag har lite olika typer av sån här kräm, ögonskuggor som jag har fått från Tarte. Och jag kommer faktiskt ha kvar dem. För de är väldigt fina färger. Det är alltså såna här bronsiga, koppar, champagne. Och de är jättefina att lägga i inre vrån av ögat. Så det är ändå kvar. Oj, oj, oj. Minns ni de här singelögonskuggorna som jag köpte från H&M Beauty? De är jättegamla nu. Sen så har vi några också från Lorax som jag fick i samband med ögonpennorna. Och det är också såna här i krämaktig form. De är väldigt fina. Så det är kvar dem. Och sen så har jag lite ögonfrans lim och sånt. Men de här är ju otroligt gamla. Hela buntan, så vi slänger dem. Det var det. Här! Wow, vad grymma vi är. Alltså nu har jag två stycken tomma. Och den sista kategorin här, det är ögonskuggspaletter. Jättekul, alltså jag älskar ju att göra färgglada ögonskuggor. Det vet ju ni. Det vet ju ni. Vi har den här Naked Beauty. Den ser ni vad den är smutsig nu. Men jag älskar den svarta och mörkbruna här i. Det är liksom, wow. Vi har Colourpop. Alltså jag älskar Colourpop. Alltså de har så fina grejer. Så fina. Här har vi deras Tinkerbell-kollektion. Alltså, wow, säger jag bara. Vi har Colourpop Cabana Club. Alltså, den är så fin. Alltså jag kan inte comprehend this. Colourpops Sweet Talk. Alltså så fin, så här koralliga rosa. I love. Alltså Colourpop. Är det något ni ska köpa så är det Colourpop. Dock så är det nog tull, tror jag. Vi har Naked Beauty. Alltså de här kommer jag nog inte riktigt komma till användning. Så den kan jag faktiskt ta bort. Vi har Colourpop Cloud Spin. Alltså titta på den här. Jag älskar. Vi har Hiccup. Den här tyckte jag var väldigt fin. Men det är väl inte så att jag har kommit och använt den. Tyvärr. Så vi tar bort den. Vi har sån här från Wet n Wild. Jag tyckte inte att de här ögonskuggorna var särskilt bra i pigmentet. Också de här från Wet n Wild som jag fick i presentskick. Så att jag tar bort dem. Jag tycker de blir fläckiga och sådär. Här har vi faktiskt Face Palettes från Kaja. Så de kan vi ha kvar och lägga upp. Den här, den är jättegammal. Kommer ni ihåg? Sedona Lace. Vilket tjat jag hade om den här. Men den är ju typ 6 år gammal. Så att, tjuff. Vi har Sugar Pill. De här var också ett himla tjat om. Piss gamla. Så jag slänger dem. Vi har Colourpop Digital Playground. Och Just a Glitch. Superfina. Superduperfina. Vi har ju den här som det är ju Jeffree Star. Men det är ju färger. Så det gör ju ont i mig att säga att jag vill ha kvar den. Cause I paid a lot for it. Fast nu ser jag att jag har ju den här. Det är Colourpop färgglad. Då kan jag faktiskt göra mig av med den andra. Ja, det gör jag. Bra idé. Kolla. Kolla, säger jag bara. Kaja ögonskuggspaletterna. Har väl insett numera att det här inte är egentligen de bästa ögonskuggsformulan. Jag älskade dem när de släpptes. Men sen jag började använda Colourpop så föredrar jag dem. Så jag hade ju velat köpa någon sån typ av nudie palett därifrån. Men jag har kvar dem så länge. Här har vi någon Born to Glow face palette. Det ska jag inte ha kvar. Vi har två stycken från NYX som jag inte var lite så här. Det var inte något speciellt med dem. Vi har den här som jag fått i pressutskick. Soft Glam nummer 2. Anastasia, den kan jag ändå ha kvar. Det är ändå Anastasia liksom, den är oanvänd liksom. Sen så har vi de här från Colourpop, alla dess färger. Vi har den röda, orange, lila, blå, grön och gul. I love. Vi har, det här är en face palette från Naked Beauty. Den är ju helt, vi slänger den. Den är gammal. Teknik, alltså den här från Teknik.
Den är så fin. Riktigt så här röda skuggor. Och den är skitbillig. Det är deras Intrigued. Den är alltså jättefin faktiskt. Sen så vi har de här Diamonds and Eyes från NYX. Gör mig av med dem. Och det var väl det egentligen. Så nu ska jag ta och lägga tillbaka dem här. Snyggt, Lisa. Jo, tack. Jo, tack. Alltså, kolla på det här. Allra larm. Okej. Nu taggar vi ner. Ja, det känns faktiskt väldigt skönt att få liksom en ny omstart. Ett, jag behöver inte så mycket smink och typ allt är gammalt liksom. Bara massa ögonprodukter. Wow! Alltså, det är så mycket space här just nu. Det är helt otroligt. Jag har tomma lådor. Men hörni, jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med när jag rensar det här bland mitt smink. Ja, ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!